någon avsikt vad gäller den handsituationen, det är ju så regeln är. Sen möjlighet Mohamed Bangoura ut att han för riktigt nära i den första halvleken ifrån fjolårs succéspelaren Bangoura. Mohamed Bangoura, ja, han hade sina möjligheter. Ja, får den där mottagningen inte för långt ifrån samma sätt. Johan Larsson lite problem med bollkontrollen. Kärnström inte Tete Bangoura igen. Här är han igen, Tete Bangoura. Och det är så nära Mohamed Bangoura 1-0. Så såg det ut. Ja, väldigt, väldigt produktiva. De är farliga hela tiden. De här dragningarna gör det. Det är riktigt, riktigt bra igen då han lurar Elfsborgs försvaret. Och det är andra gången, lite på samma sätt på något, kan man nästan säga. Men inte lika vass avslutning, men då har han ju då sin namn som kan lägga in den istället. Åman Persson. Ja, det är bara att gå rakt fram här. Mohamed Bangoura. Mohamed Bangoura! 2-0! Båda målen! Ja, men de släpper in dem alldeles för enkelt in i de här centrala delarna. Jag plockar inte bort alls, för det är en perfekt träff. Jättebra skott. Hårt, lågt, ner i ena hörnet. Inte lätt för Christiansen att plocka den där bollen, men Elfsborg måste ju tänka sig för lite med hur deras täcktes. Där hemmalaget AIK började bäst. Martin Mutumba med det här fina förarbetet och Mohamed Bangoura. Där gör ju John Alvåg en fin räddning när han sträcker sig och lyckas tippa bollen till en hörna. Mer AIK som skapade de bästa möjligheterna. Här har vi då Mohamed Bangoura som skjuter, men en bit utanför stolpen. Där. Sen har vi en möjlighet till och då får ju Bangoura avslutsläge. Wahlström ligger på. Bangoura kommer väl till där med vänsterfoten på något sätt. Men viktig täckning från backen Martin Lorentzon. Mohamed Bangoura testade. Bra med bollen, bra myta att jobba på för Robert Åman Persson. Och Lundberg framåt, Mohamed Bangoura. På att göra någonting. Kanske hitta en liten lucka där och smiter fram. Ja, han skjuter därifrån. Och så faller Stefan Larsson, skapar möjlighet för Mohamed Bangoura. Ja, bra skott! Riktigt bra letats in, en bollbana som är lurig. Stansskotten eller insticken som man har sina absolut bästa kvaliteter. Bollen går till Bangoura i mål! Det är en fast situation som droppas in på bortre ytan. Och sen ett slarvigt försvarsspel av Malmö där man vid två, tre situationer inte lyckas få bort bollen. Och så är det Daniel Andersson som är olycklig och ska rensa och gör det på ett misslyckat sätt. Och sen är det Bangoura som lugnt och kallt placerar. Lundberg testar med skott. Lundberg kommer runt på kanten. Hittar Mohamed Bangoura. Mohamed Bangoura skjuter. Och det är det här då. Lundberg.